Idag ska jag prata mer om en sensor som heter Accurate. En sensor som har en rad olika funktioner och som gör det möjligt att förverkliga dina IoT-drömmar. Häng med så ska vi dyka in på djupet. Inom kort så kommer vi att börja leveranserna utav en sensor som heter Accurate. Och Accurate stavas AKKR8, en multisensor som gör det möjligt att koppla upp en rad olika typer utav situationer. Den här sensorn finns då i två modeller, dels med batteridrift och den har en lite högre kapsling. Och sen finns det den som då är avsedd för montering direkt i en fast strömanslutning. Båda de här sensorerna innehåller en rad olika funktioner. Och det kommer att lanseras olika typer utav paket som har en olika setup utav sensorer. Den modellen som lanseras just nu, den skulle man kunna kalla för ett multiverktyg för IoT, för den har en rad olika sensorer inbäddat på kortet och möjlighet att ansluta externa sensorer. Så den här varianten som nu innehåller alla sensorer, jag tänkte vi skulle ta en liten närmare titt på vad som döljer sig i kapslingen. Jag har helt enkelt matlagningsfuskat lite kan man säga. Jag har redan lossat skruvarna i botten på den här kapslingen. Men normalt sett så sitter det då 4 stycken skruvar i botten här som man får ta bort om man vill dela på kapslingen. Och om man öppnar kapslingen så ser man då, det finns då en antenn som sitter här på insidan i locket. Och där måste man då vara lite försiktig så att man inte brukar lossa antennkabeln från själva modulen som sitter i botten. Om man nu skulle göra det så kan man snäppa tillbaka den ganska enkelt. För att göra det här lite enklare för er att se så snäpper jag bort antennen och lägger locket åt sidan. Så då har vi då Accurate-kortet framför oss. Och om vi tittar på ovansidan så ser vi en rad olika gröna skruvplintar. Och här kan man då ansluta olika signaler. Så har vi först möjligheten att ansluta ett nätaggregat. Sen har vi då en, som jag brukar kalla det, Latch-O-Liban-porten eller GPIO-porten. Här kan man ansluta olika typer av externa sensorer om man vill göra olika typer av test och så vidare. Efter GPIO-porten så har vi då en reläport och det här är en reläutgång och den kan då driva olika typer av funktioner. Sen har vi vanliga larmingångar, 3 stycken och en ingång för en 4-20 mA strömslinga. På andra sidan av kortet så finns det ytterligare en grön skruvplint och den är för Dallas One Wire-givare, alltså externa temperaturgivare. Mera på kortet så hittar vi anslutning för batteriet och det här är då ett batteri som du beställer ihop med sensorn och som då kräver den lite högre kapslingen för att kunna rymmas i boxen helt enkelt. Och det här batteriet måste också vara av en speciell typ och anledningen är att när man laddar litiumpolymerbatterier så måste det vara inom vissa temperaturområden annars föreligger en explosionsrisk. Den här sensorn den känner av vad det är för temperatur i kapslingen och bedömer om det är möjligt att ladda batteriet eller inte. Om vi fortfarande pratar om batteriet så är det ju så då att den här ingången för spänningsmatningen den kan ju också drivas utav en solcell till exempel och då kommer enheten själv att kunna reglera laddningen av batteriet. Så om man har en extern solcell så kommer den att kontinuerligt kunna ladda den här enheten och se till att batterispänningen är på rätt nivå. Jämte den här Dallas One Wire-anslutningen så finns det också en av- och på-knapp. Sen finns det lite olika byglar på kortet här och de byglarna de är till för olika typer av extra funktioner som kan implementeras i den här enheten. De används inte i det här grundutförandet. I mitten då sammanbäddad processor och cellulär modul och den här har en väldigt effektiv processor som inte drar mer än 10 mikroampere i vila.
Uppkopplingen sker via 4G 5G-teknik, LTE Cat M1, Narrowband IoT. SIM-kortet sitter då istoppat från undersidan. Och det är en rejält pillig process och därför är det kanske bäst att du beställer den här med SIM-kortet redan monterat från oss. Det här kortet innehåller också en del inbäddade sensorer. Det finns bland annat lufttemperatur och luftfuktighet. Det finns luftkvalitet med CO2 och TVOC som mäter kvalitet i luften. Det finns också en accelerometer och ett gyro som gör det möjligt att väcka enheten vid vibration eller att kontinuerligt mäta hur olika saker rör sig till exempel. Och det här är då det fullfjädrade kortet med alla funktioner på. Just nu så lanseras den här sensorn med alla sensorer på kortet, vilket gör den anpassningsbar för olika marknader. Framöver kommer olika modeller att presenteras avsedda för olika typer utav situationer. Det kan till exempel handla om att mäta bara temperatur och luftfuktighet på batteri eller att mäta luftkvalitet i ett rum ganska kontinuerligt och då ansluten till strömmatning till exempel. För mer information om aktuella modeller så tittar du in på vår hemsida www.induo.com. Du kan också chatta med vår kundtjänst på vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 4300. Inom kort så kommer vi också att släppa flera videos med ytterligare beskrivning utav hur de olika ingångarna kan fungera. Men som sagt, det kommer både att finnas möjlighet att ha en specialkonfigurerad sensor för dig som vill testa någonting specifikt, men det kommer också att finnas färdiga paket avsedda för speciella behov. Aktuell info finns alltid på webben. Ta hand om dig. Tack och hej.